Ну. Den här har jag byggt för 20 år sedan. Jag går upp i Tore. Mamma, shit, vad stor min spel. Pappa, en brorsa vit i mig. Men jag kände ju inget. Så vit. Nu flyger han upp och så jagar han om oss. Nu gick han ner. Han har hittat någonting där han vill ha. Nu gick han ner igen och så upp. Vad är det? Ja. Är den brun? Ja, och svart och vit. Och lite brun. Det var en till. Men kom bort och kom ner. Jag kan se härifrån. Ja, ser du? Mm. Ja. Fisa, fisa. Den. Här kan klappa. Kar. Här. Vad heter den? Oh, hej. Ja, tror du att pappa vet det? Står namn. Nej, snäll. Ser lugn ut. Men den här vi har gatt den. Gillar oss. Ja. Mm. Vad heter den? Vänta, Lasse. Jag måste inte komma. Andades mitt ansikte. Pappa, vi kommer. Alvin, det vi kosa. Det var som när de blir sända. Fjärde. Var ska jag vända nu då? För backa tillbaka. Nej. Så lite, mamma. Här kan ni vända bort oss.